Vem har vi här då? Sitter i soffan. Lisa Vigge. Uff. Vad är du då? Är du en artist? Jag är en artist. Uff. Vad håller vi på att göra då? Vi röker svamp. Uff. Fett. Fett, ja. Japp. Och vem är det som sitter bredvid då? Kungen. Jävla irrigt. Hur som helst så ska vi äta muffins som Idas mamma har bakat. Kommer bli nice. Ska ta en tugga. Vad gott. Jag tar lite muffins. Banan. Kokos. Och lite annat. I love it. Tack, Idas mamma. För de goda muffinsarna. Måste svälja. Tack, Idas mamma. Vad heter hon då? Tack. Åh, tack Mia. Det här var jättegott. Tack Mia för de goda muffinsarna. Vad heter det? Muffins. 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 Det här var gott. Tack för dina goda muffins, Mia. Du bakar jättegoda muffins, Mia. Tack. De var goda. Nu fortsätter vi med inspelning av Idas... Idas skiva. Ja, alltså jag heter inte Ida. Vad heter du? Ida Lisa sitter i soffan. Kolla. Ida Lisa sitter i soffan. Kolla. Ja, som sagt, jag har haft Ida Lisa har varit i studion och spelat in lite tracks akustiskt. Håller på att bounce ut lite slasks. Håller på att bounce ut lite slaskmixar nu till henne som hon ska få med sig hem. Ja, vi ska snart... kolla en liten snabbis på Singing in the Rain. Vi har snackat om det hela kvällen nu. Det är dags att bevisa att Gene Kelly is the man. The myth. The legend. Gillar du inte filmen? Seriös? Ja, inte seriöst. Why so serious? Nej, men det... Så tråkigt, så jäkla lång. Det här lång? Är ju den är ju skitkort. Händer ju hur mycket som helst. I den här? Den där, ja. Gene Kelly, han är ju typ geni. Har du inte sett när han dansar? Jo, men Emil är bättre. What? En Gene Kelly? Mm. Nej, sluta. Han Step Alive, hallå. Det är ju Gene Kelly också. Nu har vi klippt in. Vi drar in den där sen nu då. Spela in klart. Ska vi visa det? Okej, okay. För er som undrar så snackar vi Singing in the Rain. Och jag säger att Gene Kelly äger, medan Ida säger att han inte äger. Han är inte snygg. För det är någon snubbe som
äger på musikalen som hon är. För nu kör vi! Hon är med. Chilla. Uff, då tar vi en muffins på, va? Mm, Mamma Mias muffins. Gott, gott. Med kokos och banan. Mm. Det är gott. Gott, gott. Mm, får nästan in hela i munnen. Det var gott. Och fan, det här var djupt gott. Vad är det här då? Får du väl? Ja, vi tar, vi tar. Får räkna med missförstånd. Mm, vi tar. Vi tar. Ja. Uff. Det låter bra, Ida. Här tar vi en muffins på, eller hur? Bara klart. Mamma Mias muffins. Goda. Tar man. Lite kokos, lite banan. Jag tror det är kokos och banan. Smakar fint. Mm, ta en tugga. Gott, gott. Mm. Mm. Jättegott. I love it. Mm. Får jag hälsa och tacka. Det ska jag göra, absolut. Alla hennes muffins tog slut. I love the muffins. Vad sa du? I love the muffins. Ska jag säga muffins på engelska så det blev lite fel. Jag tar med. Gotta love the muffins. Gott. Muffin heter det. Muffin. Gotta love the muffin. Ah, ja, det blir nog bra. Kan bryta nu.